som skapats av Tage och Per. Jo, jag frågar, har ni hört historien om Carl Bertil Jonsson? Säg, vet ni vem han är? För att i stort som i smått göra gott, är han inte sant en representant? Carl Bertil, Carl Bertil. Ni ska strax höra sagan om Carl Bertil Jonsson. Förmodar det är vad ni vill, för annars hade ni ju inte rattat in här till Riltons lilla underbara podd här i juletid för att höra härliga saker med mig, Hanna Dorsin. Jag ska sjunga lite med dem och berätta lite om våren som kommer. Nej, det ska jag inte. Jag ska berätta om julen och julens härligheter. Ja, för om ni inte hade gjort det, då hade ni varit hjärtlösa, vidriga kapitalister som hatar allt vad julglädje står för. Så nu ska ni istället få höra sagan om Carl Bertil